Hur kommer det sig att du gick upp från bordet? Vadå? Nej, det hann inte göra. Hur mycket har du? Fyra typ. 4 miljoner? Jävlar alltså. Tror du att du kommer klara dig snart? Med lite tur. Och här har vi Raylan. Presentera er, grabbar. Filip. Ja, det är Jonathan, the man himself. Hörru, finns det någon lirare som du tycker är småsvag vid bordet? De på gubbarna är inte så jättebra, jag tror inte. De är inte det? Nej. Är det de du får marker av? Nej, jag får inte marker av någon. Ja, små tupp. Hörru, vi kollar det här med käk. Har ni bestämt någonting vad ni vill gå i pausen? Ingen aning. Ja, jag kan tänka mig det mesta. Bara inte åka långt. Nej. Men någonstans här på Rio då. Ja. Okej, men jag kollar. Italienaren kanske? Ja, det kör vi. Ja, italienaren. Ja, men det är bra. Lycka till. Jonathan Hellman, mina damer och herrar. På väg bort från denna fantastiska kamera. Hur är det med Jonathan? Är han inblandad i många potter eller? Han är ganska lugn då. Ja, ganska lugn om man jämför med de andra dagarna. Så han, vad tror ni att han försöker klara sig vidare till nästa dag? Är det liksom prio nu? Ja, han har inte fått så direkt bra spots liksom. Han har inte kunnat öppna så många händer utan många har öppnat för honom liksom. De hinner före honom alltså. Tuffare bord. Här står förresten vår live-rapportör Anton Fahlgren och försöker gömma sig i bakgrunden. Ja, bakom kameran är precis där jag själv är. Okej, grabbar, vi tittar till Jonathan lite senare under dagen också.